musikscenen i Sverige nu, just nu ska jag säga. Vi ska ju tala om tv naturligtvis ikväll och serier. Vi har här i vår kanal i TV2 den sista omgången av Bengt Anderssons och Staffan Lings program Sant och sånt, som börjar imorgon. Och det är alltså efter 15 år som pojkarna Staffan och Bengt nu tänker ge den sista omgången serien av Sant och sånt. Som från början var ett barnprogram, men som så småningom blev ett program också för vuxna. Ja, stort nöje av det. Och själva tillvägagångssättet när man gör programmet, det liknar ingenting annat vi har sett. Då går du och sätter dig i stolen på köket. Du vet vilken stol du ska sitta på. Ja. Det blir 100 program innan de slutar med sina experiment. Staffan och Bengt i Sant och sånt för stora och små. Det började med en idé om Bengt som klurig ensamgubbe och experimenterande alkemist på en dammig vind. Men det blev ett mycket speciellt samarbete mellan Bengt och Staffan och bildproducenten Lennart Burman. De har inget manus, så programmen de blir som de blir efter dagsformen. Lite kornmjöl. Ja, det är bra. Ja. Vad ska du göra? Jag tar ett kort. På kornmjölet? Ja. Kornmjölet och Napoleon. Ska du ta kort ut i verkstaden? Ja, bra. Ja, och jag ska sitta här under tiden. Nej, men sitt inte på min stol, utan sitt på... Varför ska jag sitta här överhuvudtaget om sitt du går ut? Sitt på den röda stolen, och så är du lugn. Ja. Mitt garage är en jättestor. Nej, fan, nu ser jag fel. Köket, visst är det köket som... Visst blir köket som en jättestor kamera, ja. Och köket här, en jättestor kamera. Så vi befinner oss in i en kamera. För 15 år sedan när Sant och sånt startade var Bengt lite skeptisk. Han fyllde ändå 50 det året. Helt fel ålder för barnprogram, tyckte han. Men barnasinnet har han lyckats behålla genom åren. Nu drar vi ner ljuset här. Ja, hur lyckas man med det här? Jag har inget entydigt svar på den frågan. Jag kanske är särskilt barnslig. I varje fall så är jag hemskt snäll. Gillar du den här rollen då? För du får ju vara lite... Ja, jag måste säga, när vi hade gjort två serier, du vet, från början så gick det här ut på då att jag skulle, som sagt, vara ingenting. Och jag tycker jag känner mig faktiskt, det var psykiskt, för att när vi hade gjort en serie kände jag mig dum. Jag tänkte, ja, på kvällen jag tänkte, är jag så här hemskt dum? Men då hittade vi på det att göra en sidohandling, alltså jag gjorde någonting, jag blev den praktiska. Så jag fixade med en cykel och jag fixade med alla doningar. Och det hjälpte mig över den där psykiska pressen. Det där var ju lite jobbigt för mig också, för jag fick ju någon image av att vara någon smart naturvetare. Men ungarna tyckte om det, en del ungdomar, de sa det, men hör du, den där gubben, han vet ju ingenting, sa han. Du vet att det tyckte de var roligt. Att man var verkligen, att det kunde vara en människa som var så pass gammal och så kort. Det var att deras föräldrar, föräldrarna har ju en viss image. Åtminstone de flesta föräldrar, de kan allt och vet allt det bästa. Och så kanske det ska vara i en familj för att det ska fungera. Att pappa och mamma och då den här äldre gubben som inte kunde någonting, det tyckte de var kul. En rad metodiklektorer står bakom kulissen. De lär ut de olika experimenten med varierande framgång. Jag bryr inte om det där. Det har med andra funktioner. Ja. Yes, jag vet inte Ola heller med andra ord. Jo, men du, när jag tog fram den här. Då, vad är det för skillnad mellan svart och vitt här? På den övre, menar jag. Det här är ju alltså två... Ja, det går inte själv, det är två ungkarlar som bor här, va? Ingen av oss är ungkarl. Men... Och ingen av er städar heller? Nej, inte mycket. Allt tråkigt har vi försökt eliminera i vår tillvaro. Och det tycker jag ska gälla livet som helhet. Att vi försöker. Och det försöker vi också göra när vi spelar in. Att när vi repeterar. Då försöker vi verkligen att inte komma på någonting kul. Allting kul som vi kommer på repetitionen. Det kommer vi aldrig att kunna ha med i programmet. Därför då går vi kanske och väntar på. Nu måste jag komma ihåg det där. Det var en lyckad grej. Och så missar man alla andra upplägg. Så, all right. Tittar man rakt upp nu då. Men en sån här experimentspelare finns ju, de är ju inbyggt nu i kameran, i alla kameror. Sitter en sån här i din? Ja, nej, men det är ju mycket... Vart sitter den någonstans? Det är ju ett batteri som... Ett batteri? Det är ju ett batteri i varenda kamera som... Ja, men som är ljusmätare? Nej, som sköter ljusmätaren. Ja, men var sitter den?
Det här är ljusmetern, vad sitter den i den kameran? Ja, men inte fan, fråga inte mig om det. Fast vi ger varandra kliringar så finns den där undertonen att vi gillar varandra. Vi är verkliga kompisar fast vi, till exempel som jag nu, jag gör pyrotekniska grejer, det smäller överallt och det sprutar vatten på Staffan. Men han tar det med en klack, han känner mig, det bjuder han på mig för att han... Apropå dina konstigheter i garaget alltså. Vi får ju aldrig följa med dig dit igen. Nej. Nu tänker jag faktiskt, jag tänker gå dit. Asså. För det? Ja, då går du och jag dit ja, i garaget. Jag sitter väl här igen. Jag sitter kvar nu, Staffan. Ja. Men vi går i garaget. Det är typiskt. Ska man inte trycka på det här? Ja, du slipper det. Jag är det. Ja, jag ska vara så här artigt. Va? Det är lika rörigt här. Ja, men fint, va? Det var Gunilla Eriksson som hade träffat Staffan och Bengt. Och det är klart att fyrverkeriet och grattislådan ska användas när det 100:e programmet sänds. Och det blir någon gång under den här 11 program långa serien som alltså startar imorgon i TV2 klockan 17:40.